Men hejsan, god vänner. Hur har ni det i sommarvärmen? Jag tänkte testa en sak som har dykt upp i den lokala mataffären. Nämligen Yummy Frutti. Det är alltså med smak av strawberry cheesecake som jag älskar. Och det här är då från Risi Frutti, om ni inte har fattat det. Det är en liknande Risi Frutti-grej, fast med någon rolig smak på. Och det är ju då ett lock så här. Lev ut divan inom dig. What? The fuck? I alla fall, här har vi då... Cheesecake ris med jordgubbssås och digestive crunch. Och det ingår faktiskt snällt nog en liten sked här också. Så här ser det här ut då. Ris crunch eller vad heter. Och det här har vi ju då en vanlig helt traditionell Risi Frutti med jordgubbssylt. Så grejen är ju den här crunch-grejset som man ska röra ner här i. Så jag tar väl och öppnar den här roliga skeden. Vi måste ju testa skeden också, annars är vi ju inte ordentliga. Men där var den så. Det är en sån här, oh yeah, klipp. Så, vi gör väl som så att vi häller väl ner det här i. Och det fick plats. Sen tar vi jordgubb. Och häller ner där också, oj. Så tänkte jag blanda om allt det här. Oj, oj. Det här blir svårt för det är så lite plats. Ja, det räcker nog så. Då tar jag väl och hugger in då. Skål. Ja. Ja, lite besviken där blev jag faktiskt, måste jag säga. De här crunch-grejerna. Jag tycker inte de smakar mycket, om jag ska vara ärlig. Smakar inte digestivekex direkt. Det har väl samma konsistens som digestivekex, men smakar inte så mycket. Jag tror att jordgubbssylten går över. Det känns bara som det är kaksmulor i. Och tyvärr var det inte så mycket av det. Det här kakgrejset. Så jag kommer nog ta slut väldigt fort. Känns det som. Jag har ätit typ hälften här nu och jag har knappt några kvar. Men det är kanske jag som tar för många på en gång. Ja. Ja. Det var synd. Jag hade förväntat mig lite mer. Men ska få ett betyg. Kan få det är ju Risi Frutti, så det är väl, gillar man Risi Frutti så tycker man om det. Men jag får nog som en sån här egen produkt som ska utlova strawberry cheesecake, så ja, får nog bli en tvåa tyvärr. Även om
Ja, gillar Risi Frutti och så här. Men just strawberry cheesecake. Har väl inte måttet riktigt på. Nej. Jag såg så fram emot det här. Jag älskar ju strawberry cheesecake. Men ack. Ja. Jag får lägga upp det här då. Ja, har du sett i sommaren. Jag har varit ute på lite semester så jag har köpt på mig lite grejer som jag ska testa. Framöver här så håll ut så kommer jag med mer snart.